Foundation är ett ramverk som är mycket välanvänt och Foundation kommer i två varianter. Det finns en Foundation for sites och en Foundation for Emails. Det finns alltså en specifik variant av Foundation som du kan använda dig av när du gör e-postutskick och liknande. Men det vi är intresserade av är ju Foundation for sites såklart. Och det är den vi kommer att använda. Jag ska visa ett litet exempel på hur du kan bygga en webbsida med hjälp av Foundation. Webbsidan i sig ska ha en liten toppbar med navigation. Under där ska det finnas tre stycken cards. Under mina cards så vill jag ha en sektion med text och rubrik i. Och under där så vill jag testa på att ha liksom dela upp sidan på två och ha bild på ena sidan och en text på den andra sidan. Så bara ett snabbt exempel på hur vi gör för att jobba med det här ramverket är det jag hade tänkt mig. <kör> Jag har startat igång dels hemsidan för ramverket Foundation och dels Visual Studio Code. I Visual Studio Code så har jag gjort en mapp som heter Ramverk och i den mappen hade jag tänkt att göra allt med detta. Så <kör> i Visual Studio Code så startar jag igång Terminal och startar en ny terminal. Jag befinner mig som vi ser i mappen Ramverk. Om jag skriver NPM V så får jag reda på att jo, jag har NPM installerat i version 10.3. Om jag inte hade haft NPM installerat så hade det stått command not found eller liknande och då hade jag behövt då installera NodeJS till att börja med. Okej, okay, okay. jag vill använda mig av Foundation. Jag kan antingen gå till webbsidan och ladda ner den, men eftersom vi använder NPM därför att vi utvecklar för webben så skriver jag istället NPM install foundation-sites. Det laddar hem Foundation for sites och jag trycker på Enter. Om vi håller koll på vad som händer i menyn här borta till vänster så ser vi att jag har fått en mapp som heter Node Modules innehållande flera stycken saker. Bland annat Foundation Sites. Jag har fått en dist-mapp med lite CSS. Jajamensan och jag har fått lite JavaScript också. Den där kommer jag att behöva när jag ska skapa sidan. Och varför inte göra det nu? Så till att börja med. Vi tar och gör oss en index.html-fil. På det där sättet. Utropstecken i VS Code för att skapa den. Vi kan kalla den här för Foundation Test. Och nu ska vi ha in CSS-filen som utgör foundation. Den där CSS-filen den kan vi hitta och den ligger mycket riktigt i Node Modules, Foundation Sites, Dist, CSS och den som vi väljer att dra in är Foundation Minified CSS. Så på det sättet så har vi då fått in hela foundation. Men vad det gäller foundation så behöver vi en del JavaScript också för att eh, verkligen kunna få foundation att eh, funka på det sättet som vi hade tänkt oss. Det är tre stycken JavaScript som vi behöver ha in så jag hämtar in eh, i Script Source och där finns det under Node Modules finns jQuery. Och i jQuery finns en mapp som heter DIST och där ligger jQuery Minified. Det var ett JavaScript. Vi behöver fler. Javascriptet som jag vill hämta in nu har att göra med input och den finns i Node Modules, what-input DIST och filen vi vill ha in är den minifierade varianten av what-input. Slutligen så vill jag ha in ett JavaScript till. Även det JavaScriptet ligger i, i Node Modules och det vi ska in nu är själva Foundations JavaScript. Så hoppa till Foundation for Sites in i DIST-mappen. Där finns det en JS-mapp och den jag vill hämta in är Foundations minifierade JavaScript-fil. Så där. Nu har vi allt som behövs för att sätta igång och göra foundation helt enkelt. Nästan i alla fall. Det är en sak till som vi behöver. Eh, vi behöver nämligen en skripttagg som helt enkelt sätter igång allt som har med foundation att göra. Jag skriver dollar dokument. Dollar document, foundation Foundation. Och sådär. Så när vi kommer till sidan så startar vi igång helt enkelt Foundation. Mycket bra ställe att stava rätt på. Så. Vi kan se den här. Den är en jQuery och när dokumentet är laddat så kommer vi att anropa funktionen Foundation som finns i den här JavaScript-filen som vi har där uppe. Nu! är vi klara att göra någonting. Nu har vi grunden uppe till JavaScript eller till Foundation i stort. Så hur gör vi då för att sätta igång? Vi går till Foundations hemsida. Under Docs klickar vi på Sites Docs. Här får vi upp all dokumentation som har med Foundation att göra. Så det första jag ville ha var ju en navigationsmeny så vi vill ha vår navigationsmeny inom en grid container av något slag. Så under general finns det någonting nytt som heter XY-grid. Det där låter bra. Jag kan se en film på hur XY-grid fungerar här och så vidare. Under om jag scrollar vidare här så ser jag allting som har med Xygrid att göra. Bland annat så har vi under Basics de vanliga grundläggande sakerna. Eh vi kan titta på grid container under grid container så får vi reda på allting som har med det där att göra också. Jag kan lägga på ordet fluid för att få den att vara en fluid container och så vidare. Så det är det här som jag vill använda mig av och på det här sättet så funkar det här. Jag vill skapa mig en grid container bara så jag kopierar den där biten och klistrar in. Jag vill inte ha de här sakerna här. Jag vill inte ha något sånt där. Jag vill ha en navigationsmeny där istället. Så det vi gör är att vi har först kopplat igång våran grid container som är den container där vi lägger allting i. Och i min grid container, vi kan ta bort den där också om vi vill. Vi kan titta hur det blir. Så jag vill ha en navigationsmeny här i alla fall. Och hur gör vi då? Gå till webbsidan. Här finns en kategori som heter just navigation. Och under navigation så finns det någonting som heter en toppbar Strålande. Under toppbar så kan jag se filmer om hur det funkar. Här finns en basic toppbar. Den låter ju bra så den tar jag och kopierar. Och klistrar in. Kan väl spara den här toppbaren också så än så länge så har vi bara gjort en toppbar. Men vi kan väl se hur det ser ut i webbläsaren index.html som jag precis har skapat. <laughs> där har vi en sån toppbar. Den går inte över hela sidan och det hade jag tänkt mig. Den går inte över hela sidan på grund av att vi har lagt till den där klassen. Så den klassen tycker jag att vi tar bort. Bort med den. Och bort med en div-låda där. Sparar. Och reloadar. Jajamensan. På det där sättet så hade jag tänkt mig. Här ser vi även upp. Här ser vi även att jag har undermenyer och liknande. Jag har en liten lätt hover-effekt på knappen. Jag kan söka på saker eller i alla fall jag har en sökruta som jag skulle kunna söka på saker med. Sådär. Nu har vi gjort första delen. Nu vill jag ha en liten kolumn här. Jag vill ha tre stycken kolumner. Så vi tar väl och studsar in i dokumentationen igen. Och det jag söker nu är... Vad ska vi se? Var har vi? Under Containers. Där finns det Cards. Så under containern finns det Card. De ser ut på det där sättet jättebra men jag vill ju ha tre stycken så jag behöver nog antagligen ett sånt här grid igen. Under general och XY-grid så finns det massa olika saker. Vi kan väl titta på Basics-varianten. Här har vi mycket riktigt en grid och den Ja i det här fallet så får vi flera stycken rader och så vidare. Full Will Sell, Full Will Sell och så vidare. Det här ser jättebra ut. Jag vill ha ungefär det där så jag skulle kunna ta och kopiera lite grann här. Hej vilt. kopiera det där och klistrar in i min kod. Ska vi se så att vi gör det på rätt ställe. Där slutar den föregående så vi klistrar in det där. Hur ser det ut? Vi sparar och tittar i webbsidan. Så där där fick vi full cell fast på två stycken rader. Det var inte riktigt det jag hade tänkt mig. Grid X tycks bara göra det här i X-led. Så om vi istället lägger på en Grid Container där och tittar hur det ser ut. ja då puttar den in lite grann men det var inte riktigt det där jag hade tänkt mig. Jag hade ju tänkt mig att vi skulle få en annan typ av grid. Så vi tar bort det där. Ctrl Z några gånger. Så jag vill ha en annan grid. Jag hoppar till grid container och ser att här finns någonting som heter grid container. Det här verkar funka lite bättre än det jag hade tänkt mig. Här har vi en Fluid Container också. Vi har en Fluid Full Container. Ja, jag tar en Fluid Full Container och klistrar in där. Jag vill nog inte ha någon marginal på det där så jag tar bort de DIV-lådorna. Sådär. Hur ser det ut nu? Nu ska vi se. Det var inte riktigt på det där sättet jag hade tänkt mig. Jag ville ha ett XC-grid på det där sättet. så En gridcontainer container. Det låter som en bra idé. Så copy på gridcontainern och så klistrar vi in den istället. Kolla på hur det där ser ut. Ja, lite mer åt det där då, det hade jag tänkt mig. så. Här har vi då tre stycken celler. De behöver inte nödvändigtvis vara smål. Så jag kan ta bort det där och lägga på de klasserna helt enkelt som jag vill ha. Sparar det där. Och testar. Nej förresten så vill jag inte ha det. Vi lägger på den här små igen. Så. Där har vi tre stycken celler åt det där hållet. Jag vill ju ha i varje cell ska det finnas ett kard. Så. Istället för cell ska det vara ett kard så hoppar jag in i dokumentationen. Och på dokumentationen så kan jag hitta exempelvis under container. Här finns det ett kard. Lite information om det och på det där sättet ser ett kard ut. Jag kopierar det där kardet. Och hoppar in i koden och ctrl v för att klistra in kardet på den platsen. Så där. Spara det där. Bilderna finns ju inte. Vi kan väl se om vi kan fixa till de här bilderna. Men här har vi i alla fall själva kardet. Bilderna, tre stycken. Och vi kan väl återigen ta och använda lite place-kitten på det där. Så http place kittencom Och hur stor ska den vara? Säg 200 gånger. 200 stor. Kopierar det där. Och klistrar in den på bilden i mitten och slutligen även på bilden längst ner. Sparar det där. hoppar till webbsidan och kikar. Och jajamensan, här har vi fått upp tre stycken cards med standardutseende och vi kan se hur de där funkar helt enkelt och hur de där ser in. Så. Nästa steg. Jag vill ju ha ett block med text under där så hur fixar vi det där? Återigen, vi tar oss till eh, vår... Eh, var har vi den? Under general finns Xy-grid. <kör> och eh, xy är ju det jag vill använda för det här och eh, eh, nu ska vi se här vi har varan... Basic XY-grid. Ja, på det där sättet ser strålande ut. Vi tar och kopierar de första raderna i alla fall där. Och under så klistrar vi in de där raderna. Nu har vi två stycken celler. Det stämmer ju kanske inte helt perfekt men vi kan väl se vad vi har fått i alla fall. Sådär, full Width cell har vi fått där fast jag har fått två stycken. Jag kan ta bort den ena utav dem. Sådär. I den här så vill jag ha en rubrik och en text. Hur fixar vi det där? Återigen in i dokumentationen och vi tar och tittar på hur det ser ut under typography, base styles. och under basestyles så finns det massa olika saker, bland annat header. Så hur skriver vi en header? Ja, det var inte så vanligt sinnigt konstigt. En h 2 tag helt enkelt. Jag kan läsa vidare och se hur stor som default en h 2 tag är och så vidare. Jag tar och skriver mig en H2 innehållande lite Lorem Ipsom-ord. Och därefter så vill jag ha eh, några paragrafer med text. P gånger 3 innehållande Lorem 120. Sparar det där. Hoppar till webbsidan och eh, kikar. Sådär, jajamensan, här har vi fått lite text. Nu i slutändan så vill jag ju ha in eh, två stycken kolumner med både en bild och en text. Så hur funkar då det där? Vi gör som vanligt, vi återvänder till webbsidan. Tittar under eh, containers. Här finns någonting som heter media objekt. Det låter ju strålande. Det är ju media objekt som jag vill ha in. Här finns en variant. Jättebra. Jag tar och kopierar helt enkelt den där varianten. Jag ser vad som kan fås av den. Jag gillar det där så jag kopierar den. Och under på min sida så klistrar vi in det där. Jag kan spara och se vad som hände på webbsidan. En reload och här nere ser vi, jajamensan, har vi fått en bild och en bit text. Jättebra. Vi kan väl hoppa in och låna den här placekitten länken vi hade där uppe. Copy på den där och istället för bilden som finns där så klistrar vi in Placekitten. Jag vill ha den lite större. 600 600 vill jag ha sådär. Och sen så kan jag då fylla på lite text här och eh, hur ser det ut där? Låt oss säga att vi vill ha en h 3 där. H3 innehållande Lorem 8 och sen så vill jag ha lite text som jag har genererat själv här under P. Gånger två innehållande Lorem 80 kanske. Sparar det där och tittar på webbsidan igen. Jajamensan, på det där sättet hade jag tänkt mig. Om jag nu vill ha lite marginaler och så vidare här och var. För marginaler verkar ju den här sidan verkligen behöva. Då skulle jag kunna i dokumentationen gå in under Utilities. Och har vi Utilities. Där. Utilities och till exempel prototyping. Där har vi den. Utilities, prototyping och här finns det då margin helpers och padding helpers. Vi kan då se att orden som vi använder i det här ramverket är padding, streck och sen siffra. Eller Hudding-toppstreck, streck, en siffra och så vidare. Eh, vidare så finns det naturligtvis även för marginaler där vi kan säga margin och en siffra mellan 0 och 3. Så det här med orden är någonting som eh, lite, lite stöker till det för de olika ramverken. Men precis på det här sättet i alla fall gör man när man bygger en webbsida med hjälp av Foundation. Eh, det här var i alla fall en kort introduktion till hur det går till. Man ligger hela tiden på dokumentationen och letar efter vad man söker och copy och pastar in det på sin sida och eh, ändrar saker och ting efter behov. Skulle det vara så att eh, default utseendet på Foundation inte är exakt det du vill ha. Du kanske gillar arbetssättet men inte precis hur man skriver. I vanlig ordning så tar du och eh, i din kod. Eh, på raden under där vi hämtar in Foundation så gör du dig din egna css fil Skapar en css fil här och länkar in den på vanligt maner med de förändringarna mot default utseendet som Foundation använder sig av. Kanske vill du ha lite annan bakgrundsfärg eller kanske några andra typsnitt eller vad vet jag. Någonting som gör din sajt lite mer din sajt. Så. Det där var i alla fall en kort introduktion till hur man arbetar med Foundation. Nedanför här så finns en video på en liten längre guide som jag inte har gjort, någon annan har gjort från YouTube. Har hittat och där kan man då följa en lite mer indept variant av förklaring på hur man arbetar med Foundation. Men det där är i alla fall allt för mig. Hej på sig!